Hej på er! Idag är lucka 21. Kommer ni ihåg när jag gjorde lucka, ja, någon lucka i alla fall den här veckan, eller förra luckan, att ni skulle tävla om många, många var det? Vad var det? Hur många VHS-band jag har. Och jag fick 2 kommentarer. Det var inte så många som ville tävla den här gången. Men de missade faktiskt, de som inte var med, på att vad de skulle tävla om. En liten julhälsning från Manga Linnea, från mig till dig. Så jag tänkte visa en sak och vad ni skulle vinna om. Jo, den som vinner det här så heter det, fick faktiskt en en julhälsning som jag sa. Och den ser ut så här. Det är en bild på mig. Och insnöad där jag bor. Ja. Som jag sa, 2 kommentarer. Det var väldigt, alltså, det var många som ville så här: jag hoppas att jag vinner. Jag hoppas att jag vinner. Jag hoppas att jag fick det typ under Snapchat igår. Och idag. Så jag tänkte faktiskt, idag är det lucka 21, så den som vinner tror jag att det kommer bli glad. Men jag tänkte, den som inte vinner, var inte ledsen. Det kommer nya chanser. I påsk tänkte jag faktiskt göra så här, att jag ska göra nya såna här. Och kommer jag göra så här, göra postkort. Och kommer lotta fram 10 stycken som kommer få en sån här påskhälsning från mig. Så jag tänkte så här att jag ska sluta prata, så berättar jag vem som kommer jag berätta om lite om tävlingen. Det var så här att det stod mellan 80 och 140 som hade någon kommenterat de här siffrorna. Och jag tänkte bara säga så här, en som heter Tilde, om jag säger rätt nu, eller Tilda hade röstat på 80. Och en som heter Marika, tror jag, Marika röstade på den här siffran. Och den som vinner är, det är 140. Och grattis Marika att du har vunnit av den här julhälsningen. Bara för bara att du ska försöka kontakta mig. Du kontaktar mig på Instagram. Hogmark_93. Så får jag din adress. Så postar jag redan imorgon. Så du kan bara skicka din adress. Så skickar jag redan imorgon. Så får du den säkert den nästa vecka eller så. Och jag tänkte säga till dig, den som Tilde, som röstade 80, var inte ledsen. Jag kan tänka det här på minnet i hjärnan, att nästa i påsk kommer jag skicka en påskhälsning till dig istället. Så jag hoppas att du blir inte sur och ledsen att du inte vann. Men jag hoppas att du är nöjd att du kommer få en påskhälsning nästa år på 2017. Och grattis igen Marika, så du faktiskt gissade rätt siffra. Så jag hoppas att ni är nöjda med lucka 21 då. Och imorgon blir det lucka 22. Vi får se vad som händer då. Jag vet i alla fall vad jag ska göra imorgon. Men jag vet inte om ni ska få mer då. Men jag kanske filmar någonting i alla fall. Men jag hoppas, och nu är det inte så långt, många dagar kvar. Det är 21, 22, 23, 24. Det är 4 dagar kvar. Och om man tar bort den här dagen, det är 3 dagar kvar till julafton. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här lilla tävlingen. Så jag hoppas att du hör av dig, heter Marika, att du kontaktar mig på Instagram. Och jag hoppas att du, Tilde eller Tilda, att du blir glad i påsk, så du får en jul påsk hälsning från Magdalena. Och du Moa Larsson som vann förra, jag har skickat en annan sak till dig nu på posten. Så jag hoppas att det kommer nu till dig.
Så ta med, så gilla den här videon och prenumerera. Hej!